Nu är det torsdag igen och det är dags för ett nytt V75-snack med Krille Eriksson. Krille, ja. Är du redo att köra inför Färjestadstravet på lördag? Absolut, jag sitter bara och läser en artikel. Det här kan ju inte vara möjligt. Det måste vara absolut det sjukaste jag någonsin har läst alltså. Ja, du vet ju hur jag resonerar. Att stryktipset kommer att äta upp V75 inom 5-10 år. Det är jag helt övertygad om. Mm. Men alltså, det sista är ju här att de tar betalt för info. Tränare och vad det nu är. Det är, ja. I NHL, va, då är, väl, är det inte som så att 10 minuter efter att de har klivit ur hockeymatchen eller vad det är, då har journalister fritt inträde när de står i sina badlakan orakade och oduschade, ja, i omklädningsrummen. Ja, lite så är det. Det är ju ömsesidigt arbete liksom. Ja, de vet att det är media som betalar deras löner. Ja, och de som tittar är nyfikna på vad som händer och därför så är med och betalar också. För att tittarna ska få senaste info hur matchen var och den utvisningen. Det är annorlunda. Mm. Men den här var ju fantastisk. Robbenberg har tydligen hoppat av. Mm, jag läste det. Någonting som heter spelvärde.se som ägs av Travronden. Är inte Travronden de som driver sporten? Travronden ägs väl av STC, va? Eller ATG? Eller vad? Jag tror det. Jag ska inte det är deras egna tidning väl? Mm, jag tror det. Ja, det är fullkomligt fantastiskt. Vilka jävla idioter. Ja, de får skylla sig själva. Ah, ja, nog om det. Jo, ja. Precis. Färjestad här. Mm. Bra lopp, det är vår, va? Mm. Nu kommer vi in i mars. Jag vet inte riktigt hur vädret har varit. Men jag tycker definitivt man ska kolla upp banorna. Det är, vissa år i den här tiden då är det tjällossning. Gävle, Färjestad, Romme på de här banorna som brukar vara extremt jobbiga. Mm. Och ja, nu har det ju varit rätt så fint väder. Det har det säkert varit neråt där också. Mm. Mm. Så att det kanske är fin bana, men det är värt att kolla upp det, absolut. Ja, det skulle, skulle värmen nu komma, om det har varit lite halvhårt sådär, då går det fort. Mm. Jag fick ju ett snack med Björn Goop här i tisdags, måndags, tisdags. Men han kan bara, något han kan så är det banan på Färjestad. Det är så. Mm. Han var trevlig. Ja, han är ju raka motsatsen mot de här Nurmos och han är så extremt medial. Han och Erik Adelsson, det är ju... Men de kämpar ju en jätteuppförsbacke. Jo, men alltså jag har inte pratat med Björn förut. Jag tycker han sa det, att han var lite blyg förr i tiden, men har lärt sig och liksom fatta och förstå och till och med uppskatta att ta den här biten, att kommunicera och sådär, va. Så han är ju en dröm liksom. Ja, det är han verkligen. Mm. Och hyfsat duktig att köra också. Han vinner ju några lopp. Ja, han har vunnit några stycken. Han har ju bara farsan och Stig och åker framför sig. Ja, precis. Han lär ju springa om det ganska snart. Ja. Mm. Okej, nu ska vi se. Meetingarna här är väl till jubileumspokalen-finalerna. Nej, det är till Solvalla-finalerna först den 29 mars. Mm. Första loppet här såg jag favorit Olong Olympic Kronos. Och... i och med att Ludde är med så kommer det att gå undan. Han kommer definitivt inte få sitta i fred i ledningen Olong. Det kan jag aldrig tänka mig. Han ska väl få överta ledningen här om nu fyran går felfritt. Kanske en andra startsnabb också. Men han sitter nog i ledningen efter ett tag. Men när Ludde är med tycker jag man ska gardera. Eller spika Ludde själv. Mm. Han verkar åtminstone neråt söderut. Hans hästar går bra. Mm. Den som jag varit imponerad av på precis, det var Candor Hall. Mm. Så den tänker jag ranka först i det här loppet. Okej. Okay. Ja, 11, 3, 9 och sen ettan som jag tror kan få en bra resa. Kanske till och med ryggledan. Jag fick en kommentar av Björn. Du kan få höra det. Jag ska se om jag har det här. Mm. Angående Candor Hall. Exakt. Han, han gav en kommentar på alla sina hästar faktiskt. Mm. Jag nu hälsar att den dagen på Åby röka på honom. Så att... Gjorde du det? Mm. Det var inget roligt. Ja. Jag tar fram det så jag håller på att öppna upp den. Ja, okej, okay. Men då har du fyra hästar. Jag vill säga. Ja, fyra kusar. Candor Hall, typisk outsider, gick bra senast och tränat bra. Svårt utgångsläge, typisk outsider alltså. Sträckvärdig vid gardering. Ja, även om man inte spikar Olong då eftersom den är favorit, det var så han menar riktigt, lite grann här. Ja, det var alltså i måndags han drog det, ja, alltså, det kanske... Jag tror han kan få ett bra lopp här om Ludde sätter fart på det här. Härligt. Ja. Vi tar andra loppet. Andra loppet här, klass 2. Mm. Där var jag ett tag inne på att spika Sensation of Dream här med Jorma Kontio. Mm. Jag är lite inne på att han kan ta sig till ledning. Det är ju det att det är Björn emot på innerspår och han kan ju Färjestad och sätta fötterna rätt bakom bilen. Mm. Så att jag vågade inte.
Jag tycker absolut att fyran är ett bättre första streck än ettan. Mm. Jag är lite inne på att han kan ta sig förbi ettan. Och då, Jorma är svårslagen i ledning. Favorit är ju Arch Angel AM. Mm. Och jag har faktiskt inte sett den än. Jag har inte hunnit titta på den där än. Så att den är klar favorit. Och det tyder väl på att det är en riktig skjutare förmodligen. Mm. Så jag har med de där tre. 1, 4, 9. Mm. Har jag med till att börja. Men jag tycker väl de sticker ut i det här loppet. Faktiskt. Jo, det är ganska långt ner till nästa procent. Ja, i alla fall. Oj. 6% på den nedåt där sen. Just det. Mm. Ja, vi nöjer oss med 3 då. För mig är Ludde lite huvudperson i hela omgången. Även i guld här. Han har bakspår med kanonhästar. Och han är inte blyg. Han sänder nog på en gång. Så fort de har parkerat sig där framme. Alltså menar du att Café Face kan ha något där att göra? Ja, alla dagar i veckan. Det är jag helt övertygad. Han kanske inte kan vinna spår 10. Det var ju kort upplopp på Färjestad. Men ja, han sitter ju inte och såsar in i 97 par invändet i alla fall. Nej, det finns aldrig i hans skalle. Det blir full rulle. Det är mycket roligare när han är med. Så det här loppet tycker jag man ska öppna upp och ha med många hästar. Jag tror att han skrälla i guld. Mm. 3:an och 4:an kommer väl att kivas lite. Jag undrar om han verkligen tänker köra i led med baklånsen. Men det finns ju ingen anledning att inte göra det. Dileva Kjell är ingen hårding direkt. Nej, just det. Men det kommer att gå undan här med Frans Edegull. Det är ju toppad den här gången med Erik. Och det är ju 20 meter direkt. Framförallt så blir han så extremt startsnabb med honom. Mm. Det har vi varit inne förut. Så jag har med där också. Jag har med många. Jag har 3, 4, 10, 5, 1, 2 har jag med. Mm. 2:an tycker jag gick bra sist. Mm. Och det var länge sedan den gick bra. Men ja, bra spår den här gången. Ja. Mm. Nästa lopp är Nordisson ute. Det är bara 11 stycken den här gången. Det är därför jag spikar nummer 10, Kalimax här. Mm. Det är ingen spik på ett stort system. Utan däremot en bra utgångshäst tycker jag. Jag tror att Jorma kan köra neråt 25-25,5 med den där hästen. Han är ju i alla fall är topp 3 i världen på Nordisar. Mm. Och att han tar då 40 meter på 3:an här som är väl lite som ett sträckt favorit. Var det inte det? Absolut. Ja, det var det. Jag är för service, ja. Jag är rätt säker på att han gör det. Jag väljer att spika den då. Men så att säga, det är i alla fall en utgångshäst för mig. Okej. Okay. Vi spelar lite mindre system här så spikar jag den, Karli Marx. Jag tror att han kan gå någonstans neråt rekordet här med Jorma, då blir han svår. Jag står på dubbla tillägg, men det är bara 11 hästar. Han är nog i kapp de som står på 20 rätt fort, tror jag. Mm. Och Jorma är ju fantastisk på Nordisar. Mm. Den som är hårdast emot är väl Lomehero, någonting sånt där. Ja. Men alltså du tror inte på Järvsö Elvis där alltså? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag tror han får stå svårt att stå emot dem här till slut. På Nordisa tycker jag man kan titta på klockan. Hur fort springer de? Mm. Ja, springer han 29-3, då springer han 29. Mm. Han rekordsänker i alla fall inte med Olle Alsén. Nej. Han hade sprungit 28 med Björn eller Jorma. Mm. Men nu springer han 29. Och då ska han gå sina 26 där bak med Kalimax. Och det gör han alla dagar i veckan. Mm. Om det inte är fel på han. Och ja, jag tror inte det är 3:an emot. Utan jag har 10:an som utgår. På det här systemet blir det en spik. Bra. Du hade alltså rankat 6:an som 2:a. Och 3:an som 3:a. Nej, det tror jag faktiskt inte. Jag hade nog rankat 1:an före. Jag hade rankat 8:an före. Jag kommer inte att ta med hela högen. 7:an tror jag är bra. 11:an var ju fullkomligt fantastiskt på sådana där, men räckte inte riktigt. Nej, just det. Den har gjort några fina loppar förra året. Ja. Ja, hela högen helst, men bra utgångshäst och på det här systemet blir det spik. Ja. Ja. Nästa lopp har man sånt här lopp som jag gillar. 2 hästar sträckade. Den som är minst sträckad står på start och körs av en fantastisk kusk. Den som är mest sträckad står på 20 meters tillägg. Ja, vem spikar jag då? Naturligtvis den på start. Ja, det är klart. Går det så går det. Den ser inte särskilt galoppenägen ut, den där 2:an. Och Jorma sitter i ledning efter ett litet tag. Ja, sen får väl 8:an vinna i så fall till sina 50%. Mm. Men det här däremot är en bra spik. Sträckmässigt, kuskmässigt, hästmässigt. Allt. Mm. Tycker jag talar för att spika nummer 2. Livacious Lindy.
Blended Beloé sa Björn själv att han vann bra senast trots utvändigt ledan hela loppet. Känns bra på voltstart med 20 tillägg. Lite varning att hon får det tuffare den här gången. Ja, det är klart hon får. Ja, det är klart. Det är 15 hästar och spår 2 då i volten. Det kommer ta ett tag. Han sitter nog inte utvändigt ledan för käppet varv i alla fall. Okej. Okay. Och Jorma är jobbig att plocka ner när han leder. Mm. Och leder det kommer han att göra. Ja, mitt scenario är det i alla fall. Ja. Jag kan aldrig tänka mig att någon där framme stoppar och tar emot honom när han kommer dundrande. Det är långsökt. Ja. Det är en sån här krillespik det där. Ja, det här gillar jag. Ja, jag absolut. Förstår. Jag kan nästan, om ingenting oförutsett händer, att den ska gå med plåtdojer eller sånt där, då kommer jag spika den. Jag tycker en bra spik. Jag tror han blir mer sträckad än sina 15. Jag pratar fortfarande procent, men alla vet ju att det inte är det längre. Men den kommer att gå uppåt runt en 20 tror jag, och jag tror Blenda Belloné kommer gå ner till under 50. Mm. Men det är fortfarande kanonspik. Ja, härligt. Ja, övriga loppet är så svåra också så att man har inte råd med 15. Klass 1-loppet, korta häcken. Tycker det är bra lopp. Tycker det är bra lopp överhuvudtaget. Mm. Svårt framförallt tycker jag. Ja, det är mycket. Det är jättesvårt. Kommer han ner verkar ha fått ett jätteuppsving här. Och nu har han ju en kanonkurs på. Jag rankar den först, nummer 7 fast en del P-spår. Mm-hmm. Blir det någon strykning då rankar jag den definitivt först. Men jag har många hästar med här. Jag har rankat 7, 1, 5, 2, 4 och 10 tog jag med. Mm. Det är mycket Jorman här, men den är rätt stark den där Georgesonna. Just så, men jag rankar absolut 7:an först. Ja, hans hästar går jättebra. 10 är ju fin, den rensar fint om den. Ja, den sträcker på någonting faktiskt. Mm. Så rankar jag. Okej. Okay. Mm. Sista loppet, Värmlands Folkblad. Sista loppet här, helt fel favorit. Uroy från innerspår, det på kort distans. Jag fattar ingenting. Översprungen och instängd. Ja, jag kan aldrig. 4:an är ju jättesnabb ut och den rankar jag absolut först. Det är ju favorittesten då naturligtvis. Fighty Good. Mm. Men nu luktar det ledning. Man brickar 7, 10, 9, 7, 3:an. Eller 7, 10, 9, 7, 9. Mm. Sista två starten har ju varit rätt så bra. Mm. Och den här gången luktar det lite ledning faktiskt. Mm. 3% på den, det är helt fel. Det är bara så, jag kan aldrig tänka mig att Uroy måste hamna någonstans tredje invändet eller något sånt där. Så att jag tänkte inte ens med den på det. Det är den favorit som åker bort på det här. Så jag rankar 4, 6, 3. 8, 7. 8, 7. Jag vill plocka bort favoriten, ja. Ja, någon måste ju bort. Och det här tycker jag är fel favorit. Jag tror inte ens han blir favorit till slut. Jag tror att de andra, jag hade i alla fall rankat Hanses andra häst nummer 3 före nummer 1 i det här loppet. Ja. Han sa ju det Björn också, han är ju ny i klassen. Ja. Och hade svårt med balansen senast. Om man får loppet sa han kan han vara med. Men det är tufft i den här, in i klassen säger han. Ja, och sen innerspåret, vad sa han om det? Han var väl inte jättenöjd va? Nej. Han sa ingenting om positionen till mig i alla fall, men han är sträckvärdig, säger han. Han har varit favorit många gånger i klassen under. Men han har ju kommit upp i klass nu. Och då är det är tufft att gå på klass. Och sen tappa lite från start. Nej, den tar vi bort. Okej. Okay. Mm. Någonstans runt, vad kan det vara? Jag har runt 2800 rader va? 5, nej, 11, lite 40, mer. Där, 30, där var med också. 90, 2160 rader fick jag det till. 2160 får jag det också till. 160, ja det är 1080 kronor. Ja, någonstans där. Bra. Mm. Men jag vet inte, gillar du Färjestadstravet eller? Ja, det tycker jag. Alltid fin bana, snabb bana. Nu, alltså på somrarna. En ruskigt snabb bana. Det är väl den och Gävle som anses vara raketbanor och Halmstad lite grann. Mm. Men nu får vi väl se här. Jag vill, kan inte säga att jag direkt har vunnit någon gång på den där banan. Det har jag, tror jag kan aldrig erinna mig att jag har vunnit den. Så. Positivt ändå att jag tycker det känns som roliga lopp, spännande lopp. Ja, bra. Inte som värst många dunderfavoriter så där heller. Nej, och så Ludde är med. Börja anmäla, det är bra. Mm, det är bra det. Då kommer det gå undan. Okej, Krille. Okej. Vi hoppas det här sitter, så hörs vi snart igen. Ja, precis. Ha det bra. Vi hörs sen.